Så, då ska vi fortsätta på det här temat här med frågor och svar. Det är alltså folk som har mejlat in frågor till oss då, så att vi ska försöka besvara så gott vi kan då. Så att detta är andra delen av den serien här. Jag tycker det här, jag tycker det är kul att visa så här, va? Det blir lite papper här också, va? Med alla så här, så att vi ska försöka att komma igenom det här. I detta avsnittet kommer vi börja med här. Vi har fått in frågor om hur gör jag om strömmen går? Ja, vill du börja Henrik den här gången eller? Som sagt var, vintern i Sverige är ju fördel för vår del när det gäller den saken. Så att man kan ha matvarorna ute på balkongen kanske, eller på däcket, eller ett uthus någonstans där det kanske skyddas för väder och vind. Men kylan hjälper till i alla fall att hålla matvarorna kalla. Sådana här frysboxar är ju bättre än vad frysskåp är, därför att kylan lägger ju sig till botten. Och så länge man inte öppnar locket så håller sig kylan väldigt länge. Sen brukar jag också se till att jag har, om jag har lite frysta grejer, så brukar jag lägga ner några påsar som fryser till is, för att man vill ha en stor köldmassa i frysen, för att när det då strömmen slutar ladda kompressorn då, så kommer ju temperaturen att öka. Men har man då en stor ismassa eller köldmassa in i inneslutningen då, så håller det sig också längre. Och sen att man inte då springer och öppnar dörren stup i kvarten, utan man försöker planera sina besök då i kylen eller frysen. Kylen ger ungefär samma sak där, att har man mycket grejer inne i sig som håller kylan, så håller det sig naturligtvis bättre. Sommaren är lite värre då. Det beror på om man går, men naturligtvis vatten. Man kan ha någonting i täta förpackningar och lägga det i vattnet, så håller ju vattnet ner temperaturen. Annars är det is igen då. Men sommaren är alltid ett dilemma när det gäller liksom frysta grejer liksom och känsliga grejer. Utan det enda där är väl helt enkelt att försöka att inte ha någonting som kan gå dåligt väldigt fort, som typ fisk och skaldjur och sådana saker som i stort sett blir dåliga på bara några timmar eller någon dag i alla fall i värmen. Ja, precis. Sen har vi med det också det med värmen och det har vi tagit upp i tidigare avsnitt här, förra avsnitt här med frågor och svar. Så att det tycker jag att vi kan titta på det här, för där har vi lite mer diskussion om just med värmen då. Men vi kan ju tillägga här lite också då med, här i Sverige då så har krisberedskapen sagt det liksom att, eller jag tror de flesta har sagt det, även den här MSB har sagt också att man under köksbordet ska lägga över en filt och så göra ett form av tält då, va? För att hålla värmen då, va? Och det är ju extrema fall då givetvis på vintern då, va? Men jag vet att du har väl tyckt det här lite bättre kanske att skaffa sig en riktigt bra sovsäck också kanske. För jag menar om man tittar på hur de gör, de som är ute skidar upp till Antarktis, va? Eller Nordpolen, va? De har ju resurser, va? Så att jag tycker man kan väl ta lite lärdom från dem då, hur de gör då för att överleva kylan på nätterna där. Ja, Eller vad visst. tycker du om det? Ja. Det är ju då en höggradig sovsäck då, som klarar till minus 20. Det finns sådana arktiska expeditioner, Himalaya-expeditioner och sådär, liksom där det är extrema temperaturer då, det finns som sagt, även om man inte campar, så är det definitivt någonting som är värt att investera i. För att då kan du i stort sett ligga och sova var som helst. Och sen kan man ju då, om man ligger då utomhus, så ska man väl ha någonting som gör att det inte blir, ja, det är vattentätt helt enkelt. Man har en påse att krypa in. Men kläder, rena skor, sovsäck, hålla kroppsvärmen då, är naturligtvis det som. Och sen helst på insidan, som någon hade föreslagit. Det är väl kanske inte så tokigt, just med tanke på att man då skaffar någonting som en bubbla som kan hålla kroppsvärmen då inne i. Men som att bädda tält under vardagsrumsbordet, I don't know. Jag skulle nog linda filten omkring mig istället för att lägga den över huvudet. Ja,
Ja, jag tänker, du har ju väldigt stort köksbord om du ska liksom kunna lägga det rakt lång där under va? Och sådär va. Och sen jag förstår vad de tänker så här va, men jag menar, visst du kan lägga en matta under och så sätta köksbordet där och så bygga någon form av tält. Men jag tycker det, visst det funkar ju, men som sagt det finns smartare sätt att göra på som vi var inne på här då va. Ja, De så här att Mylar-säckarna så att säga, som är väldigt tunna, de väger några gram bara liksom, och de säljs som överlevnadsalternativ. De är också bra naturligtvis, men man måste tänka på att de fångar också fukt. Så att när man sover en natt i en sån här så vaknar man så är man dyblöt då, liksom med kondensen då från. Så att Ja, det är också, har en precis, fara. det är viktigt att tänka på det. En fara på grund av det. Och det finns nu de som är breathable och som andas då. Men som sagt, det är någonting att tänka på när det blir kallt, att fuktiga kläder är faktiskt väldigt farligt. Det kyler kroppen väldigt hårt. Det gör det verkligen. Yes, jag tänkte på mer här då. Vad händer då? Fryser ledningarna? Typ om det skulle bli mer långsiktigt uppehåll med att värmen försvinner och ja, givetvis om du inte har el eller du har ingen möjlighet att elda och så vidare. Det spelar ingen roll om det är villa eller om det är lägenhet eller hur du bor då va? Ja, jag fyller i där lite Henrik. Det är ju faktiskt då att tappa ur ledningar då så att de inte fryser sönder helt enkelt va? Sen har du skrivit jättebra här Henrik med det här med att toastolar och sånt där kan man ju hälla i lite kylarvätska då så att inte det fryser lika lätt utan man sänker frysgraden då helt enkelt. Det är ju samma som det är med bilar va. Det är ju smarta sätt att göra då va. Och sen är också det här, du vet jag, min farfar alltid gjorde, du vet det gamla huset han bodde i, du vet på vintrarna så hade han alltid på en liten stråle, alltså strimma i kranen då. Så att det inte kunde frysa då, när det var riktigt kallt va. Det är också ett bra sätt då, för att hålla igång det nu, om det nu, ja, om vattnet fungerar då överlag där då va. Men ja. Vi behöver inte ens ha liksom en krissituation här, utan när det blir riktigt kallt här i Michigan och ner till minus 18 och det blåser halvstorm under några dagar, så även om man har värme i huset så kan det frysa i marken ut mellan huset och huvudledningen i gatan. Så att även då bör man ha vatten rinnande, och det kan vara liksom typ en liten stråle på ett par, tre ställen då, som är stor som en blyertspenna och sånt där. Inte mycket va, men liksom det i alla Nej. fall håller lite cirkulation i ledningen, och det hjälper då hela vägen från huvudledningen i gatan ända in i huset. Gör man inte det och det fryser så är det ett helvete att tina ledningar. Alltså jag har varit med om det själv, liksom med svetstransformatorer och koppla i varje ände och brumma på och värma med elektrisk motstånd och sådär. Men det första så är det farligt, man kan få elektrifierad och det kan bara brinna och liksom, det är inte alls säkert det fungerar. Man ska göra allt man kan för att undvika att det ska frysa. Och som sagt, är det stopp i systemet så är det mycket bättre att tappa ur det. Och sen får man, när pumparna börjar jobba igen, så får man bara öppna och fylla på systemet igen. Nej, precis. Ja, ska jag på nästa ämne där också då så att vi har lite tempo här också. Det är det här, kan man lita på radiosändningar? Förhört man inte ska lita på vad de säger i radion. Enligt MSB. Ja, vi ser hur de formulerat det. Förhört att man inte kan lita på vad de säger i radion enligt MSB. Ja, just det. Det är ju om det är radiosändningar då. Ska man kunna lita på den informationen helt enkelt? Pratar MSB om sig själva eller? Ja, jag vet inte riktigt. Jag ska läsa upp den här formuleringen en gång till. För kan man lita på radiosändningar? Förhört att man ska inte lita på vad de säger i radion enligt MSB. Så vad ska man lita på? Så är frågan som kommit in. Ja, ja, ska du och jag börja där eller? Det är okej. Ja, nej, men det är ju så. Ska det bli en krissituation och sådär så här i Sverige har vi har ju visserligen kommersiella kanaler också, men jag tror inte de är så up to date eller sånt då, utan det är ju de här, de här statligt ägda kanalerna, SR då va. Jag tycker man ska vara skeptisk. För man tänker så här, och
alltså jag tänker så här, räkna inte till 100% att staten jobbar för dig, va? Det kan finnas en agenda där. Det har vi sett tydliga tecken på nu med allt som händer här i Sverige med NATO och ansökningar och det ena och andra, va? Så att det gäller väl att sålla lite där, tänker jag, men att man har bildat sin uppfattning. Och det är väl samma sak där också då, att man inte får panik utan att man analyserar det de säger. Ser om det finns någon agenda bakom kanske. Så att jag vet inte vad du säger, Henrik, om det, men jag är väldigt skeptisk mot det där med. Men det kan ju vara, alltså, man kan ju ändå få information, va? Det är mer att man får sålla igenom och filtrera. Det kan ju vara något som har hänt, något som, ja, en missilattack eller vad det kan vara, till exempel, och sådär, va? Så att, då kan väl de uppgifterna stämma då, va? Men då får man försöka hitta den balansen där. Ja, nu har jag pratat mycket, nu får du ta över det, Henrik. Det är svårt att veta vad man ska tro på, och de blandar ju alltid sanningar med lite vita lögner och stora lögner kanske också i många lägen. Så att igen då, liksom, försök skaffa oberoende källor, hör om du kan ringa eller höra med någon som bor på andra sidan stan eller liksom i grannstan eller någonstans, att du fortfarande har kontakt, liksom, hur är det där borta, liksom, nu hörde jag liksom att det är härdsmälta där och, liksom, och det är stora mängder radioaktivt avfall och därför måste alla flytta och gå in till de här säkra centren då som regeringen som MSB har ställt upp då för dekontaminering och liksom och sånt där. Och så kan man kolla, liksom, att är det verkligen så där borta? Nej, vi har inte sett eller hört någonting. Nej, tack, det är allt vad jag behöver veta, va. Jag har kompisar runt omkring mig här som de har såna här uppbegagnade taggarbetare som de har kopplade upp, så att det är också något som de kan köra. Att det har hänt någonting, så att nu är det radioaktivt nedfall och nu är det så farligt och det, så nu måste alla evakuera och sådär. Och sen ringer man kompisen och frågar, liksom, du, vad säger din mätare? Inte ett skit, det är naturligt, det är som vanligt, liksom. Ja, okej, tack. Så att det finns olika källor där man kan vätta de här informationerna. För att, som sagt, om de vet är att folk, skrämda människor, är lättlurade och får lätt panik. Och det kan ju då spela dem i händerna för deras agenda. Man vill inte vara för kritisk heller, va? Det är jättesvårt, alltså. Man måste försöka verkligen tänka aktivt och försöka komma upp med sina egna slutsatser. Och sen får man handla där efter då. Men kommunikation och misskommunikation är som sagt ett väldigt stort problem. Det är bara att titta vad som händer i Ukraina med. Men liksom hur ena sidan säger att vi vinner och de andra sidan säger nej, vi vinner. Och sen så tittar man verkligen krasst, det händer ingenting. Liksom det är ett jävla propagandakrig, alltså. Va? Liksom det är helt otroligt vad de håller på med. De är duktiga med sina tv-inspelningar och shower och med sån här aktörer som spelar halvdöda och det blöder i benen och sådär. Och det är bara ketchup alltihopa. Va? Så att det är lätt att veta. Nej, precis, och det har vi ju sett återkommande tema, det såg man ju även nere i kriget där med i Syrien också då, det med kemiska attackerna där var bullshit alltihop och det är ju likadant där, skådespel då, va? Det var som sen tidigare också, sen vet jag ju där också, jag tycker det är intressant, jag tror det var ju första invasionen USA gjorde till Irak där, hur de kunde ta över tv-sändningarna i bara ett nafs, och det har ju sett även nu exempel hur Ukraina. Om det är från Ukraina eller om det är bara rent hackers som hjälper till för att hjälpa dem då. Tagit över digitala tv-sändningar, alltså kodade tv-sändningar i Ryssland då. Och skickat propaganda. Så att jag menar, det är ju det. Man får vara lite skeptisk och få en uppfattning. Speciellt om man hör något väldigt tydligt propagandaliknande åt det hållet. Va? Då kan man bli lite så här, dra sig i öronen. Varför kör de detta nu då? Eller vad är det som... Så att det finns många saker då, att man får analysera, tycker jag då. Yes, jag tänkte vi kör på här och så vill jag tempa här också då, som sagt. Va? Man säger också att ni såg ju lite vover här innan då. Det är ju Bella då. Vi kommer återkomma till henne i ett avsnitt här. Så att det får bli lite sån här cliffhanger, som man säger. Så yes, om man bor i en större stad, samhälle, var kan man ta vägen om man vill ut från staden?
Det är en fråga jag fått in här också. Så. Vi kan börja lite grann på den då. Så det är någonting som jag har tänkt väldigt mycket på. Någonting som jag jobbade aktivt på när jag då jobbade i Detroit. Som jag hade min långa resa hem. Att man måste planera strategiskt och hur man ska ta sig ut. Så att när det är lugnt och fridfullt och kanske sköna dagar och sådär. Kör, titta, ta din papperskarta. Väldigt viktigt papperskarta. För att man kan inte lita på några elektroniska. Man ska kunna använda dem om de fungerar. Men lita inte på dem, utan du måste veta vägen på pappret. Du måste rita ut det på pappret med och liksom kanske skriva upp lite sån här notater då, liksom vägkorsningar, vägnamn och kanske sträckor då mellan olika korsningar då, så man har det att följa. Det kan ju faktiskt vara så att de skruvar ner vägskyltar och sånt där. Man vet inte någon jävlas med. Men att man då och sen vilket fordon man ska använda. Om man ska gå till fot så måste man ju välja det då. Se okej, vad gör vi då? Ska vi cykla? Ska vi åka motorcykel? Och tar vi bilen med husvagnen? Det kräver ju alla olika strategiska vägar då. Fungera smart. Vad ska väg, om det finns vägspärrar. Om det finns några naturliga sådana här flaskhalsar då i trafiken. Som man kanske bör undvika. Ska köra över industriområden och bakgator. I värsta fall så får man ett industrijärnvägsspår för att komma några kilometer åt sidan så man kan komma ut. Tillsammans kanske man kan lägga upp lite strategiska förråd. Och dunka med bensin kanske något sånt där på vissa ställen som ja, det är svårt. Men som sagt, det finns alla möjliga sådana grejer som man kan planera när man har tid och allting liksom är lugnt och fridfullt. Och sen också naturligtvis lämna några färduppgifter till nära och kära så de vet i stort sett vilken väg du kommer. Så vill de då gå ut med en räddningsaktion, en patrull som ser vad var 17 tog Henrik väg någonstans, så vet de att han ska hålla sig på den här vägen så att de kan komma och möta mig. Eller de ser så att och får man då någonting som man måste avvika från färden på något sätt så kanske man kan lämna ett meddelande på några förbeställda platser. Så att, som sagt, allt det här är lätt att planera när det är lugnt och stansat. Men det är väldigt svårt när det väl liksom har gått för långt. Nej, precis, så bara tillägger också då att lite var du inne på det också, att gör upp med de nära och kära som du månar om och så där, att ni har bestämda platser, att det inte bara är en plats som ni kan mässa upp åt, utan kanske har en 3-4 då, ifall ni liksom vill vara tillsammans och så där, att liksom att ni har det innan då. Så kan man gå till den första platsen där och så kanske man väntar ett tag och det händer ingenting. Då har man en plats ytterligare kanske då, hyfsat närheten då, som man kan mötas upp och sträva. Det tycker jag också är en bra strategi att ha ifall inte kommunikationen fungerar liksom, och mobilnätet ligger nere eller vad det kan vara. Va? Så att, och väldigt tydligt, och bara tydliggöra det du säger också där med papperskartor. Alltså man ska inte underskatta det här, för att jag menar det är mycket som kan hända att inte kommunikationen fungerar, va. Och det är väl det första de kanske stänger av också för oss. Ja, en gammaldags kompass och en papperskarta är ju oslagbart. Alltså, för man, ja. Så fort du har en bäring någonstans eller ett landmärke någonstans och du kan orientera på kartan. Så kan man lägga ut kurserna och så får man naturligtvis vägarna ta dig. Men liksom huvudkursen är klar liksom, så att du kan ta dina bäringar när du kommer dit. Så att man orienterar helt enkelt på gammaldags sätt fast det i urban miljö och via vägar och stigar och vad det nu kan vara för någonting som man tar sig fram. Ja, och det gick ju alldeles utmärkt förr i tiden att använda de verktygen. Så jag menar, det är bara att titta till historiskt hur de har gjort in tidigare. Så jag menar, det är bara att vi har blivit på att glömma det här nu med nya teknikerna. Ja, det är det som är så farligt bara för att det är så vansinnigt lätt att använda allting. Det är rättalagt för användarna, men liksom när det väl försvinner då blir det som följer utan huvud. Nu kan man bara rusa runt och liksom fattar ingenting. Så att, gamla tekniker ska man definitivt öva på och ha i bakfickan. Sen naturligtvis också en sak när det gäller motorvägar och vägar överhuvudtaget. Att tänka på det, ska man passera 3 motorvägar eller huvudvägar liksom på vägen mellan dig och
din sommarstuga då, så måste du veta, okej, var kan vi köra, man kan inte köra den normala vägen. Var har vi för möjligheter att korsa motorvägarna, helst över då med en viadukt, där det då inte finns några av- och påfarter, för de kommer bli kloggade och sen så är det den vägen, de vägarna körda, så att helst bör man ha då, och ibland måste man köra långa sträckor innan man hittar en överfart då, eller en underfart, men någonstans man kan passera den motorvägen då på ett säkert sätt utan att behöva bli antingen då är kloggad eller stoppad och rånad och på bilen, och liksom, de behöver den bättre tycker jag. Så att det är väldigt mycket just det här med att man ska ta sig från stora befolkningstäta områden. Liksom, hur gör man det på ett smart sätt där man liksom inte blir fast i bilköer och annat problem? Nej, det är ju det. Framförallt, jag menar, det är ju ingen större skillnad egentligen, jag tänker efter det här, mellan USA och Sverige gäller den biten också, för att jag ser ju bara till exempel våran lilla stad då som ligger 2 mil härifrån, va? På fredagar ser man till exempel vilken trafikstockning är det är då när alla slutar jobbet sådär, va. Då kan man tänka då en situation där det blir panik, va. Det kommer ju vara totalt jämklädd på de här stora vägarna, så att det är väldigt viktigt att tänka på det och hitta de här alternativa småvägar som man kan använda då, va. Och man ska ju göra sig lite sådär så lite osynligt som möjligt också då, va? Genom att ta de här småvägarna så kommer du förbi, alltså du, precis som du pratade innan, att du inte blir rånad eller som du sa att någon behöver bilen bättre, va. Så det är viktigt att tänka på det också då, att du liksom är smidig där. Som du sa också att det kan vara att man får köra väldigt långa omvägar, va? Men det är värt, va, i den situationen. Yes. Nej, men då tycker jag så här att detta var ju andra avsnitt nu om frågor och svar. Det är alltså folk som har skickat in frågor till oss som vi besvarade, så vi tänkte vi gör en sån här uppsamlingshit här, så detta är del 2, så vi kommer återkomma här med del 3, och jag misstänker att det blir en del 4 också. Har ni missat så har vi då sagt gjort en del 1 då, så det är bara att gå och titta på det. Jag kommer lägga länken i beskrivningen också, så ni kan gå tillbaka och titta på den första där. Kommer även lägga länken till våran serie Praktisk Prepping som är uppe i del 9. Den kommer vi också fortsätta med här lite längre fram, så att vi kommer köra på här, men till dess så säger vi tack för denna gången. Så ni har det bra. Thanks,